För att nu när den blinkar, då är det snart. Bam! Men alltså jag måste gå längre ifrån om jag ska få mer här. Jag värsta snälla pussarna nu. Mamma puss, och jag värsta snälla pussarna. Mamma puss. Ja. Jag mamma puss. Mamma ska pussa. Ja, det är så sant. Hej Bambi! Det är så här Justin Bieber lila täcke. Lika snygg. Du behöver inte ha en sån. Du kan stänga. Du kan stänga av.